Här och idag har Göran tagit med mig ut i verksamheterna och vi är på Träffpunkt Simonsland borta på ja, Simonsland. Vad är den exakta adressen egentligen, Sofie? Den exakta adressen är Viskastrandsgatan 5. Ja, just det, 5. Så att man går förbi det här stora komplexet nu med Textile Fashion Center och så över den lilla bron och mot Viskastrandsgymnasiet under, ja, precis i närheten av motvägen ligger ni. Ja, precis innan den så tar man in till vänster till vårt hus. Och här har du samlat en faslig massa verksamheter. Det är ju en fantastisk anläggning ni har här. Jag har gått runt här och tittat lite grann. Vi var här igår eftermiddag och tittade lite grann. Du, vi har en anslagstavla här som berättar lite grann. Berätta någonting om, vad är det? Hur många plan har du här i kåken egentligen? Ja, vi disponerar ju 6 plan av 7 skulle man kunna säga, eller 5 av 6 beroende på, för vi har ju även en bottenvåning som vi har tagit till för att många spelar ju bridge i Borås. Det är en enorm verksamhet i staden där vi har en hel plan där det spelar en 500-600 nästan varje vecka. Och om vi kollar då på planen på de olika sätten, det är ju 45 föreningar nu då som är i huset som ska samsas om de olika konferenslokalerna. Högst upp har vi lagt oss tjänstemän där vi jobbar tillsammans med 2 konferenslokaler som riktar sig lite mer åt kanske årsmöten, styrelsemöten, lite mer stilrena lokaler. På plan 4 sen då som vi har kallar vi lite mer för pysselvåningen. Kreativiteten finns där det målas akvarell, det är pyssel, det är, man syr, det är vävsalen. Vi kommer ha keramik, det är drejplattor där man kan vara. Det ska vara metall. Vi har ju som insikt och idéer att vi ska aldrig säga nej till någon aktivitet i huset. Utan om föreningen vill starta någonting så ska vi hjälpas åt. Vi står inte med finansiärdelen utan vi står med lokaler och idéer och hjälper till. Plan 3 har vi då många av pensionärsföreningarna som sitter. Vi har även vår anhörigcentral som vi är väldigt stolta över. Många i Borås stad, eller alla utav oss, är anhörig till någon. Och man ska kunna komma hit och vara på vår anhörigcentral, ta en kopp kaffe, sitta i massagestolen som vi har en bastu. Man ska kunna komma hit ganska oanmält och få en liten stund för sig själv och kanske samla lite krafter för att orka med sin vardag hemma, kanske med sin make eller maka. Vi har en del i på plan 3 som är kök, där vi har 4 kök som man ska kunna arbeta då i oavsett om man har ett funktionshinder eller inte. Där de yttre köken kommer vara höj- och sänkbara. Om du sitter i rullstol så kommer du sitta och du kan även ta i skåpen utan att hela tiden behöva be om hjälp. Vi tar exemplet att du kanske haft en stroke. Du vet inte riktigt hur du vill att ditt kök ska se ut när du kommer hem. Då kan man komma hit och titta med boendeanpassningen och se vad är det som passar mig i mitt kök. Hur ser mitt kök ut kontra det som finns? Så den är vi väldigt bra där vi även kommer ha matlagningskurser då. För exempelvis, om man får generalisera då, män som kanske har blivit ensamma. Där frun i familjen har lagat all mat i 20, 30, 40 år. Det är inte lätt att bli äldre då själv hemma. Utan då ska vi ha matlagningskurser här där vi ska kunna visa upp det. Och det här är ju också även för människor med funktionshinder. Och där hade vi gäst förra veckan. Och hon hade ju en app som heter, vad heter det? Matlust, ja. Mm. Och den kan ju ni verkligen använda här och få en praktisk tillämpning av den med den appen då. Det är ju spännande. Ja, det är ju jätteroligt. Vi hoppas ju på ett väldigt nära samarbete där vi ska kunna plocka fram det bästa ur hennes del i det och kunna visa det för oss här. Kanske använda då steg för steg som hon har visat upp på den där appen då från del från hur det blir med inköpningslista och allting. För det är inte så lätt alltid att komma ihåg och vad har jag i skåpen hemma. Då kan man kolla på den appen och så vi ska ta kontakt med henne så ska vi se vilket samarbete vi kan få. Ja, trevligt. Vi har ju även då en datasal där vi vet också att teknologin för både äldre och funktionshindrade, det går snabbt. Det gör det för oss allihopa med teknologin. Där vi också från Borås stad ska stötta upp och hjälpa till med datautbildningar och hålla i det här enkla. Att ta sig in helt enkelt bara, mina föräldrar bor i Stockholm med våra barnbarn som de har nu då, kunna skypa. Väldigt, världen är ju så stor nu, eller liten. Man får välja vad man vill. Att man som äldre också ska kunna prata med sina barn eller barnbarn vart de än är i världen. Plan 2 har vi vårt flaggskepp när det gäller konferens. Det är en sal för 100-150 stycken. Där är det just nu blandat. Det är qigong. Det är lättjumpa. Det är sittjumpa. Det är stora föreläsningar. Borås stad har nu varje tisdag stor utbildning för all omvårdnadspersonal som kommer hit och får en gedigen utbildning.
Lokalen har många möjligheter. Föreningen för utvecklingsstörda barn och ungdomar kommer ha sina diskon där. Det är dans, det är körer. Så den är väldigt rolig och en väldigt fin lokal. Här nere på entrén där vi är nu då, så har vi ju en tillgänglig entré med synstråk för att vi ska kunna hitta rätt när vi kommer om man har en synskada. Vi har ett stort café som rymmer 150 stycken som kan komma. Och till kaféet är alla välkomna. Hela Borås stad är välkomna att komma dit och ta en kopp kaffe till väldigt förmånliga priser. Ja, det här med tillgängligheten är viktigt för oss i Borås stad. Vi fick ju pris för det. Jag hade Petri och Lena Mellblad i soffan här om sistens. Den här tavlan var inte representativ då, utan vi ska byta ut den så att den blir ännu mer tillgänglig då, förstår jag. Precis, alltså vi jobbar ju nu med all tillgänglighet hela tiden, oavsett vad det är för någonting, så är det ju tillgänglighet för alla Boråsstadsinvånare. Det är ju från syn till hörsel, vi ska jobba med finska, vi är ju en finsk förvaltning också, så vi ska se till att man även då, om man pratar finska, ska kunna komma till vårt hus och visa. Sen har vi ju tjejer och killar i huset som jobbar också med tillgänglighet och vi är ju tillgängligheten också för de som kommer i huset. Men som ni ser bakom oss då, det svarta, det är ju kontrastmålat för att man inte ska gå in i väggar och alla kontakter i huset är svarta. Det kontrasterar med, det är toaletterna är anpassade, hissen är anpassad. Vi ska vara ett föredöme i Sverige helt enkelt för tillgänglighet. Du, vi måste gå in i det här speciella rummet du har här också, det är ett visningsrum. Jaha, här är folk redan ser jag, här är Fredrik Arvevik är här och du har ju också varit i soffan vid något tillfälle, Fredrik. Ja, just det. Det var angående de här digitala eller nyckelfria lås och teknikcafé tror jag det var. Du, Fredrik, ja, de här låsen, det blev vi fascinerade av. Du kan väl visa hur funkar de här låsen här. Ja, just det. Alla de som har någon kommunal insats i hemmet har ju fått en sån här låsenhet på insidan av sina dörrar. Och så när hemtjänsten eller larmgruppen kommer så kan de låsa upp det med sin mobil då. Okay. Så är det låst som det är nu då, så tar de fram sin mobil och så knackar de på utifrån för att få den här till att väckas. Och de tar och låser upp och då registrerar det vem det är som låser upp låset och vilken tid. Så nu låser den upp. Så är de inne. Fantastiska grejer. Och det här, kostnaden för det, det står vem för? Borås stad står för den kostnaden. Okej. Okay. Ja, du har ju hur mycket hjälpmedel som helst här. Jag vet inte, har du kunnat svepa runt här, Göran? Vi kan gå åt detta hållet. Och så. Och vi har försökt få upp lite grann vad de olika delarna har med att göra. Och det är larm och det är minne. Och vi har ju demensteamet här som har väldigt mycket kognitiva hjälpmedel. Både förskrivningsbara men också att vi visar det som finns på marknaden som kan underlätta vardagen för alla egentligen. Och att man får klämma och känna och få fråga hur det fungerar. Precis som i teknikcaféerna att man då kan komma och få ställa sina frågor som man kanske inte kan ställa i butik på samma sätt, utan att känna att man kanske ska köpa eller inte får i lugn och ro ta del av hur det fungerar då. Det är ju alldeles lysande att få slippa den där känslan av att jag måste köpa, som du säger liksom. Är det något speciellt som du är fascinerad utav här eller som du tycker att du vill framhålla? Ja, det finns ju många saker visserligen, men det kommer väldigt mycket inom larmfunktion nu. GPS-larm som den privata också kan ha. Men också att man har de här larmen som gör att man kan få en position på några. Vart de befinner sig. Och surfplattorna är ju otroligt attraktiva kan man ju säga. Nej, man undrar ju hur man kan få uppkoppling hemifrån och nå sina nära och kära på ett enkelt sätt. Och surfplattorna har blivit väldigt populära när man har fått se hur de fungerar. Det här med larmet var ju uppe på något nyhetsprogram häromdagen med
att det var analoga larm som inte fungerade i telesystemen eller så. Jag vet inte, Sofie, såg du någonting av det? Ja, jag såg lite grann av det. Det gjorde jag. Så att där har vi mycket att göra och forcera tekniken framåt då. Hör ni, det är en fantastisk anläggning. Ni har invigning idag, Sofie, när, vilken tid? Klockan 15 idag öppnar vi med invigningstalare som kommer hit, där vi hoppas att det kommer mycket folk. Vi hoppas vädret är med oss. Absolut, det ser ut att bli en jättefin dag. Ska vi hinna bli med och gå ut till kafeterian också? Vi tar en liten sväng. Vi tackar Fredrik för den här titeln här. Och så tar vi och går ut, Sofie och jag går ut här. Här är full verksamhet. Petri håller på med att dra iväg någonting som inte ska stå där det står. Och vi går in i den lilla... Hur många ryms i den här kafeterian? Här inne ryms ju 150 stycken, ungefär kan man säga, sittandes och så. Det som är fascinerande här är ju att vi är 45 föreningar som är i huset. Och ända sedan 1996 har det här huset varit på tal. Och det är ju jätteroligt att vi äntligen nu, efter 20 år nästan, kan få slå upp portarna till detta fantastiska hus. Vi är många som ska samsas, vi ska samverka. Har jag spelat bridge varje tisdag klockan 10 så kanske jag inte kan göra det. För här ska vi ha en win-win. Vi ska hjälpas åt, vi ska få det här huset levande. Vi ska bli Sveriges bästa hus. Alla i Borås stad ska känna sig välkomna att komma hit, oavsett. Ja, det är ju verkligen så att du får in hela samhället i ditt hus. Alltså alla åsikter som finns ute i samhället, de finns ju här också. Så att det är ju en utmaning bara det. Hur tacklar du den då? Nej, men alltså det är ju ett enormt stort tryck på huset. Och det är ju en ära att få vara här och få vara med och bygga upp det här. Och vi pratar hela tjänstemannagruppen om hur kul det kommer vara i framtiden också. Att få vara med och säga att vi var med och startade Sveriges första gemensamma träffpunkt för alla invånare i en stad. Och där är vi just nu. Vi kan gå bort dit bort och titta på vår symbol av samverkan, hur vi ska göra i huset. Då, att just förståelsen för att det är många som är i huset och att min talan inte alltid kan vara den som är den högsta som talar. Vi har ett husråd, vilket betyder att varje förening har rätt att ha en representant med där vi diskuterar stora frågor som huset, som rör huset. För det är inte jag som bestämmer allt i huset, utan vi tillsammans, de här 45 föreningarna och jag och mina tjänstemän, vi tillsammans bestämmer öppettiderna på kaféet. Hur ska huset vara öppet? Och då symboliserade vi det på vår lilla mingelkväll. Med en representant då från varje förening har vi en liten flagga här som sitter i kaféet som blommor. Eftersom vi har ett tillgänglighetshus, vi har Astma- och Allergiförbundet i huset. Vi kan inte ha för mycket levande blommor, så då är vi blommorna i huset där vi representerar då våra föreningar. Och där symboliserar det också hur svårt det kan vara att samsas när man är så här många. Så att det är väldigt roligt och fler samverkar nu där vi jobbar tillsammans och idéer flödar i huset redan nu trots att vi inte har öppnat än. Där vi hjälps åt nu och pratar om vi ska göra gemensamma resor och det är sommarfester och det pratas hit och dit om diverse olika samverkningsprojekt. Så det är jätteroligt. Ja, Sofie Nilsén. Jag tackar dig så hemskt mycket och Göran och jag ser verkligen fram emot att få kanske pipa in här och ta en fika vid något tillfälle. Och ni måste ju ha en underbar arbetsplats här nu, hela gänget som har flyttat in här. Det är väl en stor glädje bara det. Ja, jag har en fantastisk tjänstemannagrupp där vi sliter hårt allihopa nu och vi ser fram emot det här och att stötta Boråstads invånare. För vi är ju här för Boråstads invånare och som råd och hjälp. Vi är ingen förmyndarrätt som jobbar här utan vi är här som samtalsstöd och vägledning för dem som behöver komma hit och få hjälp. Det får bli våra slutord härifrån Träffpunkt Simonsland. Tack för idag, vi ses nästa fredag igen.